Another day, another slay. In Oslob. Vi har sovit jättegott faktiskt. Förutom det där, alltså jävla tupp hela fucking natten alltså. Men sköna kuddar, sköna madrasser. Och nu ska vi käka frukost. Ja. Yeah. Okej, okay, jag såg en TikTok precis. 23 tips to get in the best shape of your life in 2023. Alcohol is poison. Minimize it at all costs. If you're not horny, you're not healthy. Sugar does not make you fat. Eat as much fruit as you want. Nearly impossible to overeat. Eggs are a superfood, not a food to avoid. Vad bra. You don't need any gym equipment. All you need is your body. They told you too much sun will give you cancer. They didn't tell you that sunlight can be the number one supplement to better sleep, mood, energy, skin and mental health. Det är det här jag pratar om. Så att inte vara så jävla rädd för solen. I alla fall inte i Sverige. Alltså så här, du behöver inte SPF 50 för lite sol som kommer fram en sekund. Det känner jag. Ja, fast jag känner... Nej, då tar du bort allt. Jag känner det. Där står jag faktiskt fast. Jag kan fatta en solsemester så här eller sommar i Sverige, men fan, det är också så toxic grej, för det är så här, för att inte få rynkor. Men fan bryr sig inte rynkor. Ja, idag ska vi åka till ett waterfall som ligger en halvtimme bort. Tumalog Waterfall heter det här där vi är nu. Ett vattenfall som ser helt otroligt. Kan inte du filma zoom-kameran? Ja. Jättefint på moppevägen hit. Men det har vi ju lärt oss nu. Hela Filippinerna är ju bara helt otroligt med vägarna och så här. Det är ju som Hajjan Loop. Hela tiden Hajjan. Du vill inte göra Hajjan Loop. Där har vi vattenfallet. Det där strecket där. De erbjöd att vi skulle ta en moped, för att det är väldigt brant här. Jag vet inte hur brant ni ser. Alltså det ser aldrig brant ut på kameran, men det är väldigt steep. Och han bara, and it's hot when you go up. Så vi valde att gå. Så de kör folk här som ni ser här. Det här är nog bland det finaste jag sett i hela mitt liv. Alltså jag är helt ärlig nog. Alltså det ser, alltså vattnet är helt sjukt. Alltså det är så jävla fint. Precis innan du... Oj, Eva. Thank you, very good. Det är det sjukaste jag sett. Vi har käkat middag och jag och Linnea är så himla besvikna på middag. Eller på lunchen menar jag. För att det är så jävla mycket. Det är bara skinn på kycklingen och hår på skinnet. Och massa fett på varje bit och massa ben. Så det är typ ingen liksom kycklingen. Om man är som Ruben så gillar man ju det. Då bryr man sig inte. Men jag vill ha liksom bara rent kött. Jag är fortfarande hungrig. Jag känner mig inte alls satisfied. Jag känner inte så här en omgång jazz nu. Nej. Jag måste äta. Jag hatar när man äter. Varför blir man inte mätt? Superstor. Ja, vill du ta den här skeden så rätt? Mm. Eller lura. Fick en jättestor portion här. Med chicken soup. Nu tog vi en pizza istället och en fruit shake. Vi är inte mätta. Jump on.
Wow, älskling. Wow, sitta på den minsta moppen med knökad rygg. Ni är hemkomna, en pizza bit in i magen och någon äcklig shake. Och nu kollar vi på mobilerna. Funkar det storiesarna? Nej. Säg det. Jag har ju också... Ja, det är en jävla granskning när de håller på med Instagram. Så att jag, alla stories kommer inte upp. Tråkigt. Är det gott? Ja, jättegott. Men den var jättedyr. Nä. Hur mycket? 320. Ja, skämt du med mig. Jag hade kunnat ta en fet burgare istället. Den var ansvärt. Var det 320? Hur mycket pengar är det? 65. Jag har suttit och redigerat några timmar. Det har blivit kväll. Vi har köpt fried rice. Eller Ruben har varit där och köpt fried rice. Yes. Men jag tryckte en hel majs, torkad majspåse så att jag är liksom asmätt nu. Vill ni ha Pepsi Max? Jag köpte faktiskt egen så jag har. Känner mig gasig också, det är majsen. Vi ska kolla på film. Run. Ja, ni hade sett den för inte så länge sedan va? 2-3 år sedan kanske? Ja, nej, ja. Ja, det var ett tag sedan i alla fall. 2% ont här. Nej, 2 av 10. 20%. Mm. En av 10 morse. Det är lika ont men tjockt så det. Men det är okej. Det blir inget av det tror jag. Breakfast. It's chocolate oats. Nice, jag längtar. Jag längtar också. Ja, och en kaffe. Det bevisar bara att det är massa socker i den. Hela kroppen gick igång. Ja. Ja, nu ska vi kolla på Run. Oj, vad trevligt, ja. Känns det skönt? God morgon! Välkomna, till en ny dag. Ja, slow day at the beach. Eller beach och beach. Det är det här stället vi låg på förut. Det finns inte riktigt någon strand här, tror jag. Så vi har ju valt det här stället som är helt dött. Och skräpigt som fan. Vi har kommit hem och satt oss och ska kolla på lite YouTube. Men gud, ska vi kolla på första dagen som mamma? Ja. Har du sett den? Nej, jag har inte ens sett hennes förlossningsvideo. Men gud. Jag vet. Och så har vi köpt wraps. Två val. Och Ruben ut och joggar. Duktig är han. Det skulle vi också behöva göra egentligen, för vi har sämt upp oss för midnattsloppet. Just. Jag vet inte. Det blir ingen med det. Det tar vi sen, tänker jag. Och så vi bara så här, vi ska springa massa. Tack. Visst. Har inte hänt en enda gång. Men det är så här mitt liv ser ut just nu. Jag ammar och fixar blommor i lägenheten för att jag födde ju barn då. Vi tänkte gå ut och springa. Jag sa ju det i senaste klippet, vi har inte ens
Vi har tänkt på Stimias-loppet. Och så har vi inte ens sprungit ens en enda minut. Så nu ska vi springa 5 minuter dit, 5 minuter tillbaks. Det är Anders Hansen. Det är bättre än inget. Mm. Vi gör inte till så stor grej nu. Bara, ta på cykla. Vi gör bara såhär. Fortsätt kämpa. Redan helt slut. Vi har sprungit typ 200 meter. Vi klarar det. Nej men fy fan vad söt. Oj. Okej, man vill, hey. Man vill. Hej. Oj. Tänk då Delina, du har till och med längre med mig. Det är därför jag är här bak. Vad gör vi? Kolla TikTok, har hårinpackning. Eller inte hårinpackning, balsaminpackning. Alltså vi packar in håret i balsam för att håret mår så jävla skit. Ja, det har gått av. Ja, Linneas har gått av. Alltså det är så här kort här uppe. Och Rubens, du ser också att det har gått av va? Nej, jag kan dra av det lätt. Det är helt slitet alltså. Och mitt, jag känner att det är så här, det blir tussar. Det blir tovigt lätt. Ja, så nu kör vi bara balsam. Efter springrundan. Fy fan vad duktiga vi var. Och så bara balsam nu. Alltså man är så fräsch. Jag var jättebra. Ja. Och så här, det var inte så, alltså det var jobbigt, men det var ju så här, hur mycket var det? 1,5 kilometer typ. Ja. Alltså det var inte så här jättetidskrävande. Alltså, nej, det var en liten snabbis där. Ja. Så jag älskar det. Det var jättebra. Nu ska vi duscha av vår inpackning. Alltså, nu filmade inte jag det. Men vi gick och köpte, vad heter det? Friterad kyckling. Friterad kyckling. Och käkade. Ja. Nu kan jag testa de här. Hiho. Nu har jag i alla fall ställt upp i tegna, men det är så jävla äckligt här inne. Men alltså, oh my god. Där har vi det. Topp. Ska vi se. Var de goda? De var asgoda, eller? Fy fan vad goda. Väldigt goda. Hejho. Jag vill bara hälla i alla i munnen. Det är inte i realtid. Det är så här vi kommunicerar med omvärlden. Kolla på Lo. Det laggar. Men hon syns inte på den här kameran tyvärr. Eller jo, lite. Där är hon ju. Hej, hej! Nu ser man henne. Ja. Med balkong, eget badrum. Vi har 6 sängar ifall det skulle, eller vi har om vi skulle få besök. Vad gulligt. Men gud, hörni, det är ju jättefint. För att vara billigt liksom. Ja, men verkligen, det här är ju ja. Linnea, så att du inte släpper in. Så att du släpper in lite gecko. Så äckliga geckofärmer någonstans. Ska vi leta gecko? Åh! Nej, det är något. Det är bara något annat där. Vadå? Där uppe på tavlan. Jag trodde det var en gecko. Det såg exakt. Men det var inget djur eller? Nej, det ser, den är kvar. God morgon! Här känner ni inte igen er, men vi har ett nytt rum. Det är superbra. Och vi är på ett nytt ställe. Men gud, my hair, alltså Hollywood, det bara la sig. Det är verkligen awesome. Vi är nu i Moal Boal. Moal Boal. Och vi gillar det. Det finns lite, det är lite mer turism, men det är ändå inte så här. Nej, turism. Det är verkligen inte. Det var så här, vi har sett liksom lite turister och det var lite drag där borta igår. Och igår var bara en hel resdag, så jag vloggade typ ingenting. Ja. Och sen så är det ju så här till världens gulligaste chihuahua. Ja, det finns världens gulliga. Har du det? Ja. Vi får ta med det. Det är den gulligaste jag har träffat i hela mitt liv. Ja, alltså det är.
hem. Det blir en chihuahua någon gång när vi kommer hem. Ja, nu går vi ner och käkar frukost på det här. Alltså det är asnice. Det här kostar typ 70-80 kronor natten någonting. Och vi fick hela rummet för oss själva. Och det ser liksom ut så här. Alltså om man hade optimerat, om man sovit två här, två där, två där. Då hade man sovit sex personer här. Då hade det kostat typ 40 kronor per natt. Eller ja, 39 kronor per natt. Så sjukt. Ja, det hade liksom kostat typ... Dock, vi hade ju psykos igår för geckoödlorna här inne. Och många geckos här inne, hörni. Det kostar 1170 kronor man bara... per månad. Men har vi ens sagt i bloggen att jag har alltså dödat en gecko i sömnen? Nej. Det hände när vi var på Bali. Nej, på Gilli. Ja, när jag var så himla sjuk. När vi var på Gilli så bara ser jag att det ligger en fucking död gecko i sängen. Helt blodig och svansen är borta. Och då är det för att Linnea har sovit ihjäl den. På något sätt. Den är kvävt den. Ja. Den släppte ju sin svans för den var så stressad. Den var så stressad. Så nu är vi traumatiserade, för jag kände också så här: okej, de kommer inte till sängen liksom. De är ju på väggarna. Men de kommer till sängen. Ja. Och hur kom de dit? Jag undrar om den bara så här dök ner. Ah! Eller om du råkar sparka ner den eller någonting. Jag förstår att den då legat där och så här sprattlat. Och jag har så här kvävt den i mitt knä. Och du bara... Exakt, så bara... Och det var blod. Alltså. Ja, nu blir det frukost. Följ med! Francis? Nej, men gullig lilla. Jag dör, jag vill vakna upp varje dag. Med den? Ja, med en gång. Så vad fint. Det är lite mycket nära. Men det är ju exakt det där. Vi älskar dig. Vi älskar dig. Restaurang, tror jag. Nordiska flaggor. Ja, han var svensk, ägaren. Jag tror att ägaren är svensk och hans fru är filippinsk. Och jag har beställt köttbullar. Alltså, minns att man äter det eller jätte... Så här ofta äter inte jag det här med i Sverige. Men det är så att man bara... Mashed potato, alltså att man ju aldrig hemma. Ja, exakt. Men alltså, det som är att all svensk mat som finns utomlands, det är bara köttbullar med alltså med, inte makaroner, köttbullar med potatismos. När man väl då äter någon svensk mat så är det ju den svensk maten. Man kanske saknar egentligen så här. Men det fanns ändå pyttipanna och sånt. Jag tänkte precis säga. Ja, man kanske saknar ändå pyttipanna eller liksom bara koka makaroner hemma känns ju liksom så här. Så jävla jag saknar gott. Kanske en svensk tacos. Ja, svensk taco kväll. Det kan jag också sakna faktiskt. Ja, fan vad gott. Alltid är lite missnöjd. Ja. Alltid i Filippinerna har vi varit. När det kommer in mat, då blir man alltid lite missnöjd. Men det är ändå så här, det är okej, men det är alltid så här. Och också, nu blev det för att det var för lite mat kanske. Gott? Ja. Men man vill gärna ha lingonsylt. Ja. Ändrade planer. Men det blev ju ingenting. Det var jellyfish. Det var jellyfish på hela stranden. Så vi ville inte vara där. För att vi bara frågade någon. Bara, are they dangerous? Och han bara, no, but they sting. Och man bara, vi gick ut typ 20 sekunder i vattnet. Såg typ 4 stycken. Och då kommer man ju bli stungen såklart. Så att vi åkte hem igen. Och så var det bara så fucking varmt. Och bara... Jag stod ju att det kändes som 35 på väder. Inte, ja. Det varmaste dagen hittills har jag varit med om tycker jag. Ja, det var ju också vindstilla. Det är det som är det äckligt varmt. Så nu klockan, alltså, och vi var ju ute sent så nu är klockan 3:30. Jag vet inte vad vi ska göra nu. Vi funderar på att springa då, igen. Springa får det bli. Och sen äta någon mat och sen ha typ film ikväll. Jag tror dock att vi gillar ölivet lite mer. Lite mer lättsamt på öar. Enkelt med strand. Men ja, exakt. Alltså stränder finns ju överallt eftersom att det är en ö. Typ nu när vi ska till Madapaskua, den ön, jag vet inte hur stor den är. Jag tror inte den är så jättestor liksom. Så att då går man liksom till stranden och stranden är bra. Eller så går man till den andra stranden som ligger bara 50 meter bort till. Jag tror att det är väldigt litet. Den är skitliten tror jag. Ja.
Så att, jag kommer att älska det. Så jag, också såhär, Moal nu, fokuset var ju verkligen sardiner. Ja. Och det är ju skönt bara att vi tycker om stället också. Alltså jag har ingen förväntning på det här stället. Nej, så det var faktiskt väldigt skönt. Speciellt med tanke på att vi valde, Filippinerna är väldigt uppdelat i olika öar. Det är väldigt stort land, eller det är långt ifrån. Så man måste åka flyg om man ska åka till andra ställen. Såhär. Men vi har hållit oss på den här sidan av Filippinerna. Och valde då, okej, men vi tar de ställena man ska besöka då, typ Panglao eller Oslob eller Moalboal då, som är i nu, och sen åker vi upp till Malapascua. Det stod mellan det eller att åka till Palawan, eller hur? Ja. Ja, exakt, till ön Palawan, och då tyckte jag det var jättebra att vi ändå tog det här beslutet, och nu när vi kommer hit till Moalboal, att det är liksom överförväntningarna ändå. Ja, jag älskar Moalboal, bara strand, det var tråkigt att stranden inte var. Stranden var ju jättetråkig. Badbar. Men det var ju en strand, alltså vi har ju bara åkt till en strand. Så. Exakt. Jag åker men nästa strand imorgon, alltså jag är taggad på sardinerna. Jag med. Så idag kan vi har ju, alltså dagen efter det kan vi åka till strand. Och imorgon efter dyk. Ja, det blir bra. Jag har suttit och jobbat ganska länge. Och Linnea och Ruben har köpt carbonara och vi testar. First impression nu då, hur den ser ut bara. Han ser att vidarsbädd ligger i, eller? Jag är rädd. Okej, vänta, vi kollar igång. Ah, jag såg inget. Jag såg lite. Jag såg bara något. Gud. Så värsta grejen. Okej, ett, två, tre. Uff, det ser bra ut. Det här ser så jävla gott ut. Nice, hörrni. Och vitlöksbröd. Men gud vad gott. Oj, det luktar jättegott om vi luktar. Ja, men jag kände. Känner du? Mm. Mm. Ja. Mm. Fan, vadå? Jag är så nöjd, jag är så nöjd. Mm. Men gud. Ja. Mm. Spya på den här. Mm. Ska jag ta? Får jag smaka? Men jag... Fan, väckligt. Smakar de här bröden äckligt? Ska jag spya? Det är typ alltså blåmögelost. Det är äckligt, jag har känt en kliv. Alltså det var... Oh. Men alltså, nu vill jag typ så här. Verkligen spya. Alltså nu, jag trycker i mig här, men jag bara, så ska vi... Nej, vi måste kolla den här spine. Vi får lägga oss i fonden. Ja, sista tuggan innan alla bäst. Vad tror ni? Tror jag. Jag från han, ni från henne. Tror du det från henne? Jag tror ändå båda jag. Jag tror också båda jag. Exakt nedför. Hopefully the shin man can keep up with you. Jag låter precis som henne. Vad är det för någonting? Oj, oj, oj. Vad är det? Ja! Vad är det? Another day, another slay. Som du visade skulle sagt. Ja, exakt. Alltså den här går inte. Idag ska vi dyka med sardiner. Om vi, om det finns till, alltså om det finns, om det går att göra. Ja, vi har inte kollat upp någonting. Nej, vi ska åka till ett dykcenter och så ska vi se ifall det går att dyka där idag eller om vi måste dyka imorgon. Så det blir antingen idag eller imorgon. Why so in soon? Oh, jag vet inte. Oh, wow. Men jag tänker att man, vi kunde ju lägga upp en liten bild här, eller? På hur det ser ut på Google. Ja. Alltså när man åker, alltså att dyka med sardiner. Det kan ju vara verkligen Instagram versus reality. Ja. Då blir det lite kul. Exakt, så får ni det senare i den här videon. Klockan är 12.52 så det är slow morning. Och det har vi haft varje morgon på senaste. Det har varit faktiskt skönt. Men jag ser ändå fram emot, vi sa ju det förut, jag ser ändå fram emot att ha lite så här dykrutiner på, i Malapascua. Mm. Alltså att gå upp på morgonen, dyka, känna sig helt slut, äta lunch. Dyka. Komma hem, käka middag. Där ska vi dyka faktiskt mycket. Ja. Igår låg jag och grät. Ja, berätta för att min bettskena var borta. Och inte för att min bettskena var borta. Men för att igår morse tog jag av bettskenorna, sköljde dem och la dem på handfatet. Och det vet Linnea för att hon har sett dem på handfatet hela dagen igår. Och det har Ruben också, han bara, jag såg bettskenorna där. Och sen så bara igår kväll, jag bara, vad fan är mina bettskenor? Jag vet att jag la dem där, alltså jag är inte helt delusional. Då bara är de helt borta. Och vi har, alltså, vi har inte städ här inne, för att ni ser som det ser ut, eller ni ser inte, men det ser fjävligt ut. Mm. Så vi har inte städerskor som städar, alltså jag fattar inte. Ja, så då kände jag bara, någonting, alltså jag fattar inte vad det är som har hänt, vart är de? Jag letade överallt igår kväll,
Och de här så bara, godnatt. Och jag gick med fickan på, bara, vart är min jävla bett? Du letade ett tag. Ja, men jag fick så jävla ångest. För jag bara, alltså, och så började jag söka så här på Google. För jag googlar alltid när någonting känns jobbigt. Då googlar jag saker som plötsligt försvinner. Får jag bara upp Alzheimers sjukdom. Oh. Det första som händer med kvinnor. Eller det första tecknet på kvinnor med Alzheimers. Och då är det att det bara försvinner saker. Så då började jag gråta. Och bara, Alzheimer. Ja, jag är ju lite psykisk och lite hypokondri och sådär. Och sen till slut så bara, det är ett ställe jag inte har letat på. Papperskorgen i badrummet. Då ligger den under alla papper. Och då blir jag så här, har ni torkat er och lagt i det där? Jag tvättade inte den efter det. Jag la bara in i munnen. Jag hade bajsat och lagt i. Ja, det är. Men för fan, äckligt. Ja, så den låg där i alla fall. Eller de, bettskenorna. Men hur då? Ja, hur ligger de där? Det fattar inte jag heller. Jag har inte lagt den i papperskorgen. Om inte jag har Alzheimers. För jag fattar inte. Har jag lagt dem där? Och varför skulle det komma in en städerska och lägga mina två bettskenor i papperskorgen men inte Linneas? För Linneas låg också öppet där på handfatet. Det är ett mysterium. There's ghost in here. De stänger också av AC:n när vi är borta. Så AC:n är avstängd när vi kommer hem varje gång typ. Men då är de ändå här inne och härjer. Och det, då kan jag känna mig bekväm och okej, de är här inne. Men varför har de slängt... Och det här tänkte vi också på. Varför har de slängt mina bettskenor, inte slängt Linneas? Och sen då inte tömt papperskorgen? För om de städar och slänger, alltså ändå byter papperskorg, ja, då kan jag förstå. För då börjar de vara slängd. Men nu är det som att de har bara slängt den. Och slängt... Men då blir ju... Jag fattar inte. Konstigt att använda papperskorgen och sen inte byta papperskorg. Men varför har de slängt dina bettskenor då och inte min? Min är ju synligare. Mm. Alltså den är... Ja, och så här, jag ska visa hur det ser ut. För så då har jag och Linnea en teori. Kolla här. Så här ser det ut. Och så är det liksom en vägg här. Så att, och då la jag mina bettskenor här. Där ligger de och Linneas låg där. Så, Rubens teori, det är att det har varit öppet i fönstret. Blåst vindar här. Så att det har åkt ner här. Och sen har städerskan kommit in och bara, vad är det här för plast? Och sen slängt. Det är möjligt, men jag tror inte det. Hur fan skulle det kunna blåsa? Jag har också stängt fönstret. Blåsa, alltså det känns konstigt. Och det har varit stängt en tid. Så det finns ingen vind. Om inte städerskan då har, ja. Och sen har jag en teori som kan vara... För jag vet att det var myror här. Och då vet jag att jag tänkte ibland så här, undrar om mina bettskenor, undrar om de kommer krypa på bettskenorna. Och sen så tror jag att jag släppte det och gick ut. Men en teori kan vara att jag var helt förvirrad och bara tog dem. Höll dem i handen, gick på toa. Torka mig och sen slängde dem. Men jag förstår inte varför jag skulle göra det. Det är längst bort. Och sen, vår teori. Det är alltså en liten gumma. Spöke. Litet gummspöke. Som är väldigt kort. Typ så här kort. Som gillar att städa. Så hon har städat bort min bettskena. Men hon når inte till Linné. Så den är där borta. Exakt. Och det var så obehagligt tanken här. Att hon går runt. Mm. Ja. Så att, vi vet inte. Så nu har jag min bettskena i mitt fodral. För evigt. Det är också dyrt. Det kostar 10 000 att göra nya bettskenor. Slay. Vad fin. Thank you. Det var en banana shake och fried rice. Verkligen såhär. Så länge sen. Vad gulligt. Hoppas den är god också bara. Oj vad gott det luktar. Hör det? Så gott. Så himla gott. Vad var din då? Det var så lite chicken ris, halang halang. Ja. Ja, det är lite tråkigt med lite ris. Men du kanske kan be om mer. Vi har käkat mat på världens bästa ställe, alltså jävla nice. Och nu har vi gått förbi något jävla dykställe, vi bara gick förbi. Och bara, ja, vi ska dyka nu, så att då blir det ett dyk nu. Första oskuldsdyket, alltså så ensamma eller så här. Inte ensamma, men vi har en guide, men ja. På ett otryggt ställe i alla fall. Ja. Så här, vi vet inte vad det är för ställe liksom. Ja, yeah, it's okay. In your sweatsuit when he's diving. No, I had to wear mina benstrumpor, så det här var den största storleken de hade. Slimfit. Verkligen slimfit. Thank you.
Ja, sardinleven var ashäftigare. Ja. Riktigt gott. Men alltså det är verkligen man äter överallt. Det är bara man. Det får man bara ta och acceptera när man ska bada. Jag sa det, han bara, jag har bara rätt nu. Men ni har ju rätt nu för man äter, för det är jättemycket man äter nu. Jag bara, jag vill gå på White Beach. Han bara, okej, mycket man äter. Men alltså de är inte farliga, det är bara att de bränns, ja. Eller? Ja, det är skönt att man får det i alla fall. Painful. Ja. Yeah. Okej. Okay. Vilken då? Så heter du den? Yes. Jag vet inte om det var den jag såg. The most painful fish in the world, hörde vi. Mm, det var den. Cool. Men det var ju som en, det var som en flytande sten liksom. Okej. Okay. Samma igen. Alltså vi hade tänkt gå ut ikväll. Det blir alltså hamburgare i sängen och film, Invisible Man. Den är jättebra. Jag har sett den. Ja, så nu ska vi kolla på film och käka mat i sängen. Det här veggies, det här är ju... Det är ju wedges. Det är ju kryptor. Burkigt. Aj! Ja. Det är jätteont alltså, båda två. Ja, alltså jätteont. Ha det bra. Tack för att ni kollade på dagens vlogg. Glöm inte att ge mig en massa likes. För det behöver jag. Så blir vi jätteglada. Vi ses igen om några dagar som vanligt. Ni hänger ju med som vanligt. Vi får se om jag vloggar imorgon dock. Kanske imorgon. Kanske imorgon. Ja. Jag ska ta till ledigt snart, tänkte jag. Vi ska ta det, för det är, ja, det är så jobbigt att filma varenda dag. Men ja, puss puss. Nu hejdå. Godnatt.